Ja, jag prästvigdes 68, det röda året, och jag var 24 år det året. Och jag trivdes. Jag älskade mitt arbete och jag älskade den församlingen. Framförallt kyrkan var mitt hem. Sen när jag märkte att jag, sista året jag jobbade, att min så kallade utantillkunskap, det fotografiska minnet, det funkar inte som det skulle. Förut, jag hade ju alltid handbok och papper med mig, men jag kunde utantill väldigt mycket lyrik, psalmer, bibelställen, och det fanns där bara. Och så plötsligt så var det som hål i minnet. Ja, en kväll blev jag rädd, för jag åkte från kyrkan och hade ju låst ordentligt, det kommer jag ihåg. Gått upp mot bilen kommer jag också ihåg. Och sen plötsligt var jag hemma. Jag hade ingen aning om att jag hade kört. Jag måste ha gjort och ingen hade tutat, så det gick väl på banan. Men det kändes fruktansvärt obehagligt. Jag blev väldigt rädd. Det var som ett stort hål i minnet. Det gick inte att återkalla. Och då förstod jag att någonting var fel. Ja, efter att ha varit sjukskriven en tid för utmattningsdepression så kom jag så småningom till Huddinge för utredning på minnesenheten. Eftersom jag hade som stora hål i mitt minne. Och det var ju såklart en lång utredning. Men så småningom var jag med i en testgrupp där. Och den läkaren ordnade ett andra ryggmärgsprov på mig. Och då fick jag veta att jag hade Alzheimer. Att det var fastställt. Så då började den medicineringen då. Ja, de här medicinerna har ju varit väldigt bra för mig. Så jag har ju levt nu i 14 år med det här. Och det är väldigt ovanligt. Jag följer inte kurvorna som det heter. Men vi är faktiskt några stycken till i Sverige som inte följer kurvorna. Och sen njuter jag ju av att jag fortfarande kan läsa. Annars vet jag inte hur dagarna skulle gå. Och jag kan skriva. Och jag tycker att det är roligt att skriva. Och jag är en dag i veckan på Demensförbundet i våra olika grupper där. Och det trivs jag verkligen bra med. Jag tycker det är så stort att forskningen äntligen ligger på demenssjukdomar. Det har den inte gjort för särskilt hög grad. Så att jag är så tacksam att det äntligen finns fokus på det. Och att så många av oss har fått hjälp med de här bromsmedicinerna. För även om man inte stoppar sjukdomen, botar den, så kan vi leva ett bättre liv i flera år. Och det tackar vi verkligen för.